Tja. Idag tänkte jag göra det man gör som alla borde göra på en sån här solig vårdag. Jag ska hämta min folkabuss som står på en superhemlig destination 2 kilometer utanför Malmköping. I en lada. Hos en bonde. Som heter Fred. Som heter Fred. Men säg inte det någon. Och för att locka med Jesper här. Han vill ju inte bara åka och hämta en buss med mig, så har jag lovat han lite klättring. Så vi ska dra förbi ett klätterställe också och klättra lite på vägen. Så nu glider vi iväg. Amen. Amen. Nu drar vi till Malmköping. Jesper, det här är den sketaste bilen jag någonsin sett. Fast jag har ingen bil alls, så. Vad i helvete. Det var den mest flippade bil jag någonsin sett. Aj, aj, aj. Så där ska man inte köra bil. En sak är ju säker i alla fall. I Malmköping så står tiden stilla. Det finns inga klockor. Han går inte fort. Är du en farlig vakthund? Nu ska vi hämta min buss. Den bor här inne i ladan. Bussen är ju liksom där jag... Det är lite utanför YouTube liksom, men nu ska ni få följa med och träffa bussen. Jag är lite nervös. Ja! Aj! Den är lite så här svår på vår. Ja. Det finns liv ändå. Ja! Nu är den igång, nu låter den. Jag vet inte hur väl ni känner Olle, men om ni ska veta någonting så är det att han alltid har nudlar i sin omgivning. Men nu åker vi buss. För er som undrar hur det känns att köra en sån här, så är det bara att tänka nästa gång ni äter pizza, så börjar ni liksom svänga med pizzan. För ratten är lika stor som en pizza. Så det är ungefär så det känns. När man åker fort, då är det jättelätt att svänga. När man åker sakta, då är det liksom som ett gympass här inne. Men nu i alla fall, nu ska jag och Jesper dra och klättra på ett kul ställe här nära mitt landställe. Vi packar här. Fett hemligt ställe. Precis vid Åhammar i mellan Skänhov och Malmköping. Men säg inte till någon. Vi ska inte kamma stenen där. Inte vid Kammarsten, Domedagsberget. Lite uppvärmning då. Upp på toppen. Au. Så, uppe på toppen. Nice. Jag måste fördöma dig och dig. Din familj 7 generationer framåt. Nice, enkelt. Easy. Ronja, du vågar aldrig hoppa över helveteskapet. Är du sidan lite? Tänk om du ramlar på en orm eller någonting. Det vill man inte missa. Omtänksam du. Här är ju en 9C egentligen. Vägen. Jag vill inte slita med det här. Bra tågrepp då, va? Har hört. Alltså där. Nu har vi klättrat klart. Det fanns inte så många roliga boulderleder som jag hade hoppat på den här stenen, men det var kul. Och lite rast i alla fall när man bara sitter i bilen. För er som undrar varför ni har sett många sjuka bilder på oss på Instagram, men kanske inte sett det materialet på YouTube på sistone, så är det för att vi har fått chans att spela in en serie som ska sändas på Viafree, vilket är helt kul. Så det är sjukt mycket roligt material vi har spelat in. Tyvärr kan vi inte visa det än. Men... snart så, om några veckor, då kommer det släppas på Viafree. Och för er som är för lata för att gå in där, så kommer det släppas på vår YouTube-kanal. Men långt, långt, långt efter. Så jag rekommenderar att ni går in på Viafree när vi väl börjar pusha ut det liksom.